Nej men! Hej! Tjejnare! Är ni här? idag hörni ska vi göra en supercool grej. Vi ska nämligen få träffa ett gäng alpakor. Alltså det är så kul. Så kul, har ni träffat alpakor förut? Såg vi inte såna när vi, det var lama. Det var lamor. Så gud vad lamt. Nu kommer vi få ta reda på allt vi vill veta om alpakor och det vi inte visste att vi ville veta. Ja men exakt. Du inte visste att du ville veta. Men vi tänkte väl kanske kika lite på våra dojor också, för de är ju ganska rena än så länge. Ja. Ska vi ha några andra skor? Ja. Ah. Skor finns i köket. Vad bra. Gör det? I en påse. Och jag känner igen dessa. Ja, oj ja. Hallå, vänta, de här hade vi när vi körde rally. Nu är man ready for the alpack. Okej, okay, come the pack, we go to the alpack. Quack pack. Ha det så kul då. We're so lucky. Okay. Hejdå. Okej, nu är vi framme hos Anita som har de här alpackorna. Oh my god. De här hundar. Oh my god. Oh, alltså de där. De ser så roligt ut när öronen bara står såhär. De bara... De säger ingenting, inte ens en liten... Oj, oj. Kom in i. Drömmen. Hej, ska ni göra så här? Ja, vi gör så här. Corona-kram. Anita. Anita. Polly. Anita, Polly. Välkomna. Hey. Inte glömma mig. Nej, inte glömma dig. Polly. Molly. Det här är en stor beundrare, liten men stor beundrare. Ja, ja. Som är med här. Ja, det här är tre alpakor, vita. Och det är största Mojo och Kalle heter de. Ja. Men håller ni koll på vilken som är vilken? För mig i alla fall så ser de ju exakt likadana ut. Ja, fast de gör faktiskt inte det. De har faktiskt ganska olika utseende egentligen. Ja. Man skulle jättegärna vilja klippa frisyrer. Ja. Kamma och bada, och det gillar de inte. Okay. Så det kan man glömma. Utan, men däremot så kommer de jättenära, men så fort man liksom ska, åh vad kul och jag vill gulla, då drar de sig tillbaka. Okay. Nu har ju ni dem i eran trädgård, men hänger den här ihop med den stora som man ser? Ja, det är okej, ja. De kommer nog gå själva där, så det är inga problem. Men vad äter de? Typ gräs. De äter som en häst. Ja. Men är alla typ lika stora eller är det liksom... Nej, ganska feta. Jag tycker de är ganska smala. Jag tyckte också de ser lite... Ja, bra. Ja. Men man vet ju inte hur de ska se ut. Är alla alltid vita eller finns det olika färger? Det finns olika färger. Mm. Alltså det finns... Inte rosa, blå och lila kan jag tänka mig. Nej. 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 Tyvärr. Det finns... jag tror att det finns... typ 250 färger. Oj. Men sen finns det nyanser av det, så att det är ganska många olika. Det här är tre hingstar i alla fall. Okej. Okay. Ja, så det är ingen hona. Men funkar det bara ihop att ha, eller de parar sig jättemycket då? Om man har båda. Med, alltså då blir det massa barn. Vad heter alpackabebis? Ja. ja, du. Halvpack. Jag vet, ja. Halvpacka och alpaka. Vi kan googla fram det också, kan vi lägga in det här. Så ser ni vad det heter. Och då ser man här att de har bara tänder i underkäken. Och de här tänderna på just de här blir långa. Då har han som en slipmaskin, så han slipar liksom med tänderna. Men är de typ bedövade då? Nej. Eller de får ont? Men... Ja, det är ju aldrig någon alpaka som har sagt något, så att jag vet faktiskt inte. Nej, men de... Men man måste det, för att de blir för långa, och det är just på de här i fångenskap. Ja. Han ser ut som åsnan i Shrek lite. Ser ni? Med öronen bakåt så. Visst? De är ju ett lama djur. Ja. Alltså de tillhör den gruppen. Och de spottar ju lite. De gör det. Men inte på oss. De har aldrig spottat på oss. Utan de spottar på varandra. Det här är Kalle då som äter nu, det är han. Han var lägst i den först. Men nu har han klättrat, så nu är han högst i den. Okej. Så det här är lite ovanligt faktiskt att de står bredvid varandra, för de brukar vara rädda för honom. Hej! Hej! Det är det sötaste ni har sett någonsin. De är så fina och röda.
Alltså har de något läte? Alltså ja, låter de ja, typ? Ja, det gör de. De har ett lite som ett gnyläte. Okej. Okay. Mm. Lite så här. Ursäkta. Lite sådär. Näsor, alltså jättebra gulliga. Och ögonen, det är snälla. De är väldigt vänliga. Ja. Men alltså, förutom... Man vaknar en dag och bara, nej vet ni vad, idag händer. Idag köper jag min alpaka. Vad gör man då? Vart ringer man? Det finns några ställen i Sverige. Det är några, alltså det är väldigt få. Liksom. Ja, det är det. Och de föder ju upp. Ja. Och de säljer ju också då. Men får man en liten på posten då? Eller? Nej, men får, alltså nej, man får åka dit och sen får man lära sig att hantera dem. Ja, men precis. Så att jag tog hela min personal som jag har i stallet när vi hade fått dem här då. Ja. Och så åkte vi dit och sen fick vi lära oss av henne. Vad bra. Ja, och jättemycket om alpacker och alltså det var jättetrevligt och det var en helt ny, det är ett helt nytt djur liksom att lära sig. Ja, det är så. Ja, det är det verkligen. Alltså när man kommer nära så vill de inte vara nära. Mm. Men hur så här friserar man dem då och typ klipper naglarna? Sånt. Jättebra fråga. Och det är därför vi inte gör det själva. Är det så? Ja, utan det kommer en kille ifrån Gotland som har de här och han är väldigt snäll. Och han har ett speciellt bord. Ja. Och då är det faktiskt så här som inte jag tycker är så jättekul. Men man har liksom ingen val. Ja. Och för att inte klippa dem också, då spänner man fast dem med frambenen så och bakbenen så. Och sen så klipper han dem så här på kroppen. Och det är ju då också för att blir det väck och sådär, då är det jättevassa knivar i de här rakmaskinerna. Ja. Och det här går på 10 minuter. Och, ja, det är bra. Och de är vana, men de gillar ju inte att sitta fast. Nej, det är klart. Vem gör det? Nej. Men det är ingenting som gör ont, men det är just det här att de... Men då blir det ju bättre för dem sen också när de är av med pälsen. Ja. Alltså, de är ju så härliga. Är det någon av er som har en alpaka? Ja, snälla. Skriv i så fall. Ni kan alla skriva om ni har något annat djur hemma så kan ni skriva vad ni har för djur. Ja. Jag har ingen alpaka, jag har inget djur överhuvudtaget. Nej. Nej, inte jag heller nu. Nej. Tyvärr. Mm. Ingen av oss har det. Ingen av oss. Men hänger de alltid ihop? Ja, det är ju det är som vi gör. Vad kul att de ändå så här är kompisar liksom. Ja, det är de. Står och glor in i träden. Kolla där igen. Jag leker kurra gömma. Alltså en dröm att få komma hit. Ja. Wow. Alltså hur mysigt var inte det här? Det har varit jättetrevligt. Drömmen. Och men ja, vad säger du? Vad har vi inte fått lära oss då? Bland annat. De kommer från Peru. Ja, och Anderna. Ja. De äter gräs. Äter gräs. Och äter hö. Ja, men de har åt likadant, alltså samma grej som hästar äter. Ja, men precis. Vi lär oss. Om man är en hästmänniska så vet man ju i så fall vad det är. De fanns i mer, alltså 250 färger fanns de i. Gud, just det. Olika nyanser dessutom, så det blir ju ännu mer 250. Men sjukt. Men svart, vit och brun var väl de vanligaste. Liksom. Precis. Färgerna, så. Också likt häst. Mm. Själva ullen var ju jätte... exklusiv. Precis. Och det är typ antiinflammatorisk. Antiinflammatorisk. Och det är det man har det till främst. Mm. Att ha ull. Så man ska inte äta dem. Nej, inte äta. Men också fick vi lära oss typ sen när de ska klippa dem att det är jättesvårt att klippa dem. Alltså typ pälsen och så. Mm. Så att de behöver spännas fast. Mm. Och det är lite synd om dem. Men det går ju väldigt snabbt. Ja, och det är mer synd om de aldrig blir klippta, tänker jag. Ja, det blir en sån här vanvårdade pälsen och så. Usch, så det är bättre att de får lite såhär, jobbigt, sitta still. Men så känner jag att så var det när jag var liten och min mamma skulle klippa naglarna på mig. Jag tyckte det var hemskt. Då var det också så jag var tvingad att sitta där till hon var klar. Men det går ju ganska snabbt och sen är det ju skönt när det är gjort. Det är skönt. Exakt. Så man får ju tänka att det blir bra sen. Det är därför man gör det. Exakt. För att vara snäll liksom. Ja. Och sen pratar vi lite om att alpackor är ju så besläktade med lamor. Mm. Och lamor spottar ju. Just det. Och det gör faktiskt alpackor också. Men inte på mot folk. Men på varandra. Inte på, inte på, på människor. Varandra. På varandra. På varandra. Så om någon känner att du tar min mat, då kan han bara... Dra en norska liksom. Tänk om människor hade gjort det. Eller hur? Sen visst fick vi också veta att man inte kan klappa dem ju. Ja, nej. Det trodde vi att vi skulle få mysa lite med dem. Men det kan man inte, för det gillar de inte. Nej, det var på deras villkor liksom. Mm. Kommer de fram så kommer de fram för att de vill det. Men man kan inte gå fram till dem. Det är egentligen de så man ska behandla människor också.
få lite mer alpaka. Okej, men gud vad kul. Ja. Kul idé. Mm. Jättekul att vi fick möjligheten att komma hit. Ja, verkligen. Verkligen. Så om ni har några mer tips på vilka djur vi kan träffa eller vilka jobb eller vad vi kan hitta på här i kanalen, tipsa oss i kommentarerna. Glöm inte att prenumerera. Ja. Och leave a like. We love you guys. Yes. Yes. Puss, ha det bäst. Hejdå.